ska allt till ett riktigt lejonhjärta om man ska kämpa mot Tengils svarta riddare. Nästa avsnitt kommer imorgon. Kungen som Karl och Jonathan fick sitt namn ifrån, Rickard Lejonhjärta, han är med i en film som kommer strax. Filmen om Robin Hood. Brukar ni ställa ut en tallrik julgröt till tomten för att hålla er på god fot med honom? Då ska jag berätta för er historien om gumman som behandlade sin hustomte för väl. Hustomte, det är den typen av tomte som hjälper till i hemmet och i laggon. Jo, det var så här att varje år fick hon hjälp med julbaket av en hustomte. Hon var så nöjd med tomtens arbete att hon sydde upp nya fina granna kläder åt honom. Men när tomten fått på sig de här fina kläderna, då tyckte han att han var för stilig för att jobba i hennes kök. Så han sa, nu när jag är så grann, då får jag till annat land. Så efter det fick hon göra julbaket själv. Sen så har vi bonden som var missnöjd med sin hustomtes arbete. Han var så missnöjd att när bondmoran hade gjort i ordning julgröten, då slevade han upp din tallrik, pinkade i den och ställde ut den till tomten. Och den tomten, han blev så arg att han lämnade gården och hemmet och tog all lycka och glädje med sig, plus laggårdstaket, och kom aldrig tillbaks. Men en tallrik julgröt kan man väl alltid ställa ut. Men bara en mandel i, ingenting annat. Strax ska jag åka hem och fira resten av julafton med min familj. Jag får nog snabba mig på innan de delar ut julgodiset. Jag har en bror och en syster, så ni förstår. Spara den där sista biten på vad heter det, marsipantårtan, för det rinner ner choklad där liksom. Den vill jag gärna ha. Men innan jag lämnar er ska jag köra igång det klassiska äventyret om Robin Hood. Mot Sherwoodskogen! Det är Robin Hood jag vill ha! Mamma, vänta på mig! Varsågoda.